Knaprigt, knaprigt, knaprigt. Jag älskar verkligen en riktigt god carbonara och nu har jag tagit fram en vegetarisk variant med det här baconet. Jag vill ha mitt bacon i min carbonara riktigt knaprigt och för att få till det då penslar man det med lite olja och sen ställer man in det i ugnen istället för att steka det. Vill du äta mindre kött då funkar det här perfekt att använda i alla rätter där du annars använder bacon.